I den dagsförde Torsten Janssons vinner kvällens tionde sista avdelningen på V86, dagens dubbel V5 och V3, 10 ekipage på väg mot start. Det är V-hutta. 100 meter kvar till start. Man vill inte här. Väg, snabb start 4, Lucifer Lane. Utan problem till ledningen följs av ett Flash Olleryd, 5 Nolan och där i andra spår liksom 6 på ett Rulheim. Därefter 2 Montour, 7 Heart of Steel, galopp för 6 på ett Rulheim. 4 Lucifer Lane. Följer som andra gör ett Flash Holeryd, tredje 5 Nobel Amok. 500 km tiden 11,7. 7 Heart of Steel har platsen som första häst i andra spår med i ryggen 9 Nadal Brunline. Där som tre i andra spår, 10 Highlighter, fjärde ytter har det blivit för 3 I'm Your Captain, fjärde inner 2 Montour. Avslutar gör 11 Rapido Vabene, 6 på ett Brewline. Johan Nilsson, 4 Lucifer Lane. Med 4 Lucifer Lane i ledningen, 1 kilometer på 14,1 med i ryggen, 1 Flash Holeryd drar tåget i andra spår, det gör 7 Heart of Steel som i sin tur följs av 9 Nadal Brewline. Längre ner i andra, 10 Highlighter, 3 I'm Your Captain. Varvet till mål i Torsten Janssons minne. Vi har Örebro tränat där framme ledningen i form av 4 Lucifer Lane. I ryggen ett Flash Holeryd. I andra spår 7 Heart of Steel. 9 Nadal Brewline. Då har ledande 4 Lucifer Lane 500 meter till mål. På längden till utvändig 7 Heart of Steel. Innanför den ett Flash Holeryd. Med det som fjärde 9 Nadal Brewline. Då är ledande 4 Lucifer Lane in i svängen. Lucifer Lane, 7 Heart of Steel, 9 Nadal Brewline finns där i andra spår med på innanrävan, ett Flash Holeryd. Så är ställningen här i utgången av svängen. Först vid upploppets början, 4 Lucifer Lane, 7 Heart of Steel utvändigt. Nadal Brewline tror en bit ut i banan, men invändigt har vi nummer 4 Lucifer Lane. Ja, Johan Nilsson tillsammans med Lucifer Lane och en av många stora favoriter vinner den avslutande V86-avdelningen. Lennart, vi börjar hos dig tror jag. Man såg verkligen hur Johan Nilsson plockade upp och göt mod i Lucifer Lane där redan på den bortre långsidan. Så att Heart of Steel och Nadal Brewline tilläts att komma i närkontakt. Men det var ju ett snyggt drag för att då hade han gått om krafter sen när det korta upploppet nalkades. Ja, han hade det och även om både Arthur Steele och Nadal gör det bra.